Hej, jag heter Hans Ness och är ledare för Gastronomiska samtal. Den ideella förening som drivs av ambitioner att skapa möten mellan människor. Vi tror på det mötet. Vi tror att vi behöver skapa fler möten mellan människor i matbranschen för att skapa utveckling. Och utveckling behövs. För matbranschen är en framtidsbransch. Mat är viktigt att producera idag, mat kommer att vara viktigt att producera imorgon. Och här finns det potential för nya arbeten, för nya meningsfulla sysselsättningar i framtiden. Men vi tror på mötet, vi tror att utvecklingen drivs av människor med vilja och önskan att se en förändrad framtid. Vi driver två verksamheter idag. Och jag beskriver de två verksamheterna med några siffror. Gastronomiska matverk har vi genomfört 2013 och 2014. Och nu är vi inne på tredje året, Matverk 2015. De två första åren har det genomförts 42 stycken deltävlingar runt om i våra landskap. Det är 360 nya produkter som har sett dagens ljus. De har tagits fram i lag bestående av en råvaruproducent, en kock och eller en förädlare. 250 stycken tävlingsarrangörer har varit engagerade för att få fram eller genomföra de här tävlingarna. Cirka 750 stycken deltagare i de tävlande lagen. Vi tycker det här är fantastiska siffror. På så kort tid har vi fått en början till en folkrörelse, innovativ folkrörelse. Och det ska bara fortsätta. Alla våra 25 landskap ska vara med i tävlingen, vårt mål. Gastronomiska samtal, forumet. Under 2 år har vi träffats i Nyköping och samtalat om mat i 2 dagar. 300 personer har träffats och samtalat. Man har själv satt agendan och bestämt vad är som är viktigt. Vad är det jag brinner för idag? Vad vet jag och vad tror jag är viktigt att diskutera för framtiden? Cirka 70 olika ämnen har varit uppe på dagordningen. Men alla i konstruktiva, kreativa samtal. De båda forumerna har avslutats med att ett manifest har undertecknats av samtliga närvarande. Där olika viktiga frågor har prioriterats och lyfts. Så att vi har fått en prioriterad dagordning för det kommande årets arbete. Det är viktigt för oss för att kunna hålla fokus. För maten omfattar allt. Från miljö, företagande, hälsa, kultur, rättvisa. Alla de frågor som omfattar att vi är människor och att vi lever. Så maten är angeläget för alla. Därför vi hoppas vi att du vill vara med och bidra till att utveckla gastronomiska samtal. Till en folkrörelse. Till en rörelse där maten sätts på agendan på ett ännu tydligare sätt. Både som möjlighet och som problem. Vilket fokus du vill ha i det samtalet bestämmer du själv. Det enda du kan veta är att fler som kommer tycka att ditt synsätt är intressant och vill vara med och samtala. Så välkommen till vårt arbete att skapa framtid. Hej!